Ge en stor varm applåd till Hippie Rune! Hallå allihopa! Innan vi sätter igång andra halvan så vill jag bara säga att jag tycker det är en mysig och trevlig restaurang. Tycker ni inte? Ja. Helt annat än vad jag var vid. Korvkiosken på Sankt Hustorg. Detta är andra gången jag står upp. Jag vet fortfarande inte vad jag håller på med. Men det är som vanligt så det är lugnt. Till er som inte har sett mig tidigare eller hittat mig på nätet vill jag säga: hej kompis, det är jag som är hippie där nere. Jag är född här i Malmö och växte upp här. Jag växte upp en bit i alla fall. Så i slutet på 60-talet rökte jag så mycket cannabis. Jag blev rätt rökskadad. Så det var helt snett. Jag försöker hänga med så gott jag kan. Det måste man göra. Men jag måste erkänna att det är en sak som jag har fått allt större svårigheter med. Och det förstår vad som händer i dagens samhälle. Och varje gång jag försöker känns det som att stoppa huvudet i en myrstack. Och om ni testat det så vet ni att det är en fruktansvärt jobbig upplevelse. Jag har inga barn, inte vad jag vet. Och jag bor ensam, tror jag. Ibland är jag tveksam. Men bor man själv får man göra allting själv och har ingenting emot. Men för ett år sedan fick jag ont i armen. Så jag fick gå till en läkare. Jag kommer ihåg hans namn och jag kan inte uttala det. Han sa: är du tjock? Jag sa: nej, jag är Rune. Armen i kassa, kan du fixa den? Och jag gjorde vad han kunde så den börjar bli rätt så bra nu och det kommer till bli skönt. Då har vi hamnat i en ekonomisk kris igen. Det var som precis har kommit på 40 efter förra krisen. Men den gången tänkte jag ställa upp och hjälpa till så jag cyklade ner till Arbetsförmedlingen. Jävla optimist. Eftersom jag har dålig erfarenhet så stack jag dit sent på eftermiddagen. För jag vill inte förstöra hela dagen. Har vi inget jobb här? Och när jag kom dit var det överfullt med folk. Och det var dålig stämning. Det var så fruktansvärt dålig stämning så till och med krukväxterna hade vissnat. Så sket i det så gick ut därifrån. Och sen när jag kom ut märkte jag att det var en idiot som har stått vid cykeln. Så när jag kom hem ringde jag polisen. Det är en maskin som svarar och säger att jag har plats nummer 17 i kön. Och det känns stabilt för det är i alla fall inne i systemet. Men efter en stund blev det tråkigt att vänta och så började det kännas i armen. Så jag la ner luren på bordet. Armen ville jag vara rädd om. Så satt jag på tv. Jag kom rätt in i golftävling. Jag vet ingenting med golf men jag tittat till det någon gång tidigare. Och det stod man där och vickade på häcken och så klippte han till bollen i klubban där. Bollen rullade iväg på det nyklippta gräset och så försvann den. Och publiken jublade och han lyfte på kepsen och så glad ut. Jag tänkte att jag skulle få honom ju. Men så plockade han upp bollen och så gjorde han så här. Och då blev jag helt ställd. Tänkte, vad vill han ha sagt med det? Det första jag tänkte på: titta, här är bollen, jag har hittat den. Och så tänkte jag, det kan inte stämma, för det var en själv som slog in bollen i hålet. Eller han kan också vara rökskadad.
jag började fundera allt djupare på vad han menade. Så på ett tag så hade jag snöat in på det totalt. Och så plötsligt hör jag en röst som säger, det är polisen. Jag visste det. Då skulle jag anmäla min cykelstöld. Och samtidigt så är ni detta här. Jag vill inte släppa det. Samtidigt vill jag inte bara till polisen. Jag ska inte göra det. Så jag tog upp luren och sa, det är Rune Röret. Du har plats som ett i kön. Jag tar samtidigt på det. Ha det bra. Hippie Rune! Stor applåd!